på er allesammans och välkommen tillbaka till en ny video. Idag är det den 25 december, så alltså juldagen. Och jag hoppas verkligen att ni hade en jättebra jul igår. Jag hade det supermysigt och jättebra. Och jag vill verkligen tacka alla som jag har fått presenter ifrån. Jättegulligt och jättefint verkligen. Jag blev jättenöjd med alla presenter som jag fick. Och i videon igår som jag la upp, där jag skulle hälsa alla en god jul, så frågade jag i videon om ni ville ha mina julklappar. Och det var en tjej som skrev att hon ville ha en, och det verkade som att jag fick många tummar upp. Så i dagens video så kör vi helt enkelt mina julklappar 2017. Så jag hoppas att ni kommer till den här videon, så sätter vi igång med videon på en gång. Det första som jag har att visa er är en julklapp som jag fick av älskling. Den här fick jag inte på självaste julafton, utan jag tror vi öppnade den 22, tror jag. För att vi firar inte julafton tillsammans än, eftersom att vi inte bor tillsammans och så. Så vi är ju med våra egna familjer på julafton, så vi brukar alltid öppna antingen innan eller efter. Och av honom i alla fall så fick jag ett så himla fint halsband. Alltså jag älskar verkligen det här. Jag hoppas att ni ser hur det ser ut där, men det är i alla fall en kedja. Och sen så är det två hjärtan som är som diamanter så, som sitter ihop. Och det där halsbandet använder jag verkligen hela tiden. Jag tycker jättemycket om det, för jag har nämligen en ring från honom med. Vi är inte förlovade, men det är liksom typ en speciell ring från honom. Och det är också ett hjärta på med lite diamanter. Så de matchar lite helt enkelt, kan man säga. Nästa grej som jag tänkte visa är vad jag fick av min mamma och pappa i julstrumpan. Och det första jag fick var en sån här. Och det här är ju jättemycket godis. Och det var lite roligt också att den var så här formad som en julstrumpa, tyckte jag. Så då är det lite olika godisar här i. Och jag har faktiskt inte öppnat den här, så jag vet inte vad som ligger i. Men det verkar vara som typ en Twix, en klubba och någon slags chokladpeng eller någonting. Så lite blandat. Så det här ska jag verkligen gnota ner mig idag, tänkte jag. Sen i julstrumpan också så fick jag en liten ask. Och den ser ut så här. Och den var jättegullig. Och när man öppnade den så låg det en liten påse i. Och i den lilla påsen låg det, vi ser om jag får upp den, ett jättefint armband. För att jag har verkligen fastnat för silver, och mamma tänkte att jag skulle ha ett armband som matchade min ring och mitt halsband jag fick av älskling. Och då är det jättebra med det här armbandet, för det är ett armband. Det är ett armband som liksom, man behöver inte knäppa det, utan man typ, man drar bara in det. Så typ. Jag hoppas att ni ser hur jag menar, men man drar bara upp det. Och på framsidan här så ser den ut så här. Och det är helt enkelt en platta med lite diamanter på. Jättefint det här också, och jag använder det hela tiden. Och de matchar verkligen så himla bra ihop. Så tack så jättemycket mamma och pappa. Sen även under granen, för att det var nämligen så här att jag fick pengar till min tatuering som julklapp av mamma och pappa. Och den tatueringen har jag ju redan gjort. Så jag kan ju säga egentligen att jag redan fått min julklapp. Men mamma och pappa kände att det var lite roligt också att lägga ett litet paket under granen. Och då så fick jag en jättefin present. Jag har velat ha en sån här hur länge som helst. Och det är en snöglob. Och jag älskar verkligen snöglobbar. Jag tycker de är så himla fina. Jag kan sitta så här hur länge som helst och skaka dem. Och så här titta hur snön bara faller ner. Ja, jag vet inte. Jag tycker den är skitfin. Och då ser den i alla fall ut så här, att det är en glob så. Och sen så är det en kant här som är av silver. Och jag tycker att den var jättefin verkligen. Så att jag sitter verkligen och skakar den hela tiden nu. Så tack så jättemycket mamma och pappa. Sen av julklapp av min bror så fick jag verkligen ett skitroligt. Han brukar alltid typ säga att jag typ inte är smart, för att jag är inte smart. Så att jag fick helt enkelt en hjärna av honom. Och jag kände väl att jag behövde väl en sån här. Nu har jag dubbelhjärnor, för jag behöver typ det, för att jag är typ så osmart. Men jag tyckte i alla fall var skitkul. Det är en sån här som man ska typ, när man är stressad. Och jag har ju som sagt panikångest och ångest och sånt där. Så att jag tror verkligen att den här kommer kunna hjälpa mig när jag känner att jag börjar bli stressad och att jag inte mår bra och sånt där. Så kan jag sitta och klämma på den och fokusera på hjärnan helt enkelt. Sen så åkte vi som sagt till mormor runt 1, tror jag det var, och åt mat och började sådär. Och sen framåt eftermiddagen någon gång så öppnade vi som sagt julklappar. Och då först av mormor och morfar så fick jag den här. Och det här är ju sån här toffifee. Och jag tror det är typ 3 stycken såna här lådor här i, så att den blir så stor. Och jag älskar verkligen den här godisen. Jag tycker att den är så himla god. Så vi fick helt enkelt en sån här, alla barnbarn. Och ja, jag är full med godis nu. Alltså seriöst, jag kommer verkligen typ rulla efter jul, för att jag har ätit så mycket godis. Men den här älskar jag verkligen, så det var skitroligt att få. Så tack så mycket. Sen fick jag 2 jeans av mormor och morfar. 2 blåa jeans. Och jag kan börja med den första här. Och de ser ut så här.
Och det är verkligen jättemycket hål i de här. Och när mormor såg de här, att jag vill ha de här, så sa hon till mig så här: ah, men jag kan laga dem innan jul så att du får dem så här. Alltså lagade. Jag bara nej, jag vill ha dem så här. Det är verkligen jättemycket hål. Så ja. Det kanske inte är så praktiskt för att det blir kallt. Men jag tänker att jag ska använda dem här på våren så att jag inte fryser liksom ihjäl. Och jag beställde faktiskt de här jeansen på JFR. Och sen så fick ju mormor dem då. Och jag fick önska med dem. Och jag tog dem här i storlek 40. Och de satt jättebra. Och det är såna här stretchbyxor som jag älskar. Så de kommer verkligen bli så himla snygga nu till våren. Med någon typ vit tisha eller liksom vita sneakers och sånt där. Sen så fick jag även mina favoritjeans fast i en annan färg. Jag sa ju det i min Christmas tag att jag ville ha ett par blåa Dr. Denim. Och det fick jag. Och de ser ut så här. Helt vanliga blå jeans. Inga hål den här gången utan de är hålfria helt enkelt. Ser ut så här på baksidan. Och så är den här lilla Dr. Denim flärpen på. Och själva den här modellen heter Lexi. Och jag tog i storlek medium. Och det här är som sagt den modellen som är lite mellanting. Alltså den är inte för hög i midjan och den är inte för låg heller. Och det älskar jag verkligen. Och de här är ju så här stretchiga. Alltså de är skitstretchiga. Så att de här kommer verkligen användas flitigt också. Så de här är jag också supernöjd över. Sen så även av mormor så fick jag en jätterolig grej. Och jag dricker väldigt mycket te. Jag är en te-människa. Jag dricker inte alls kaffe. Och då så fick jag en sån här liten krabat. Och den ser ut så där. Det är typ som en liten älg. Supersöt. Och då är det helt enkelt att den här älgen, alltså hänger ut lite från själva den här skålen. Så då ska man helt enkelt hänga älgen på glaskanten. Och så kan man lägga te-påsen i här. Ett litet hål här. Supergulligt. Sen så fick vi även en liten peng i den här. Sen så av mina kusiner så fick jag en Calvin Klein BH. Och de här är ju verkligen så himla sköna. Alltså jag älskar dem. Den ser ut så här. Och jag har nämligen ett par gråa stringtrosor i Calvin Klein också. Så jag tänker att jag ska liksom matcha lite. Och den här tog jag i storlek medium. Och den är verkligen så himla snygg. Och så skön. Alltså jag vet inte. Jag kan verkligen inte förklara hur sköna de här är. Så den här kommer jag verkligen leva i sen. Och äntligen har jag en Calvin Klein BH som jag har längtat. Sen så fick jag även ett par trosor från Twilfit också. Lite roligt sådär. Ett par hipster i Cleo. Storlek medium. Sen så kommer vi till verkligen det roligaste av allting som jag har längtat efter de här. Att jag ska få julklapp. Och det är 4 glas från Costa Boda. Och kartongerna är här. Så jag tänkte helt enkelt att jag skulle visa glasen för er. Och de här älskar jag verkligen. Alltså jag längtar nu tills jag ska flytta hemifrån. Så jag ska få kunna sätta in dem i så här något fint skåp eller någonting. De första glasen ser ut så här. Och det är helt enkelt en tjej där med en tofs. Och sen så är det typ ja, något rött nere där. Jag vet inte hur mycket ni ser. Men de ser ut så där i alla fall. Och de här älskar jag verkligen, de är så himla fina. Så det är liksom 2 stycken glas i den här. Och så är det från kollektionen All About You, står det. Jag vet inte, jo här står det. Sara Woodrow, står det nog tror jag. Ja, en Sara som har gjort de här glasen. Jag är lite dålig på vem exakt det är. Jag får nog kolla upp det faktiskt, för jag vet inte vem som har gjort glasen. Jag vet bara att de är superfina. Men det var i alla fall den första glasen. Sen de sista glasen ligger i en grå liten ask istället. Den andra var ju med lite så här motiv på. Och den här är grå och det står också här All About You. Och sen så tror jag man öppnar på sidan här. Ja. Så, och det här är samma serie då, men en annan färg och en annan tjej på glaset. Och det ser ut så här. Jag hoppas verkligen att ni ser nu, men det är en tjej som har uppsatt hår så istället som en hästsvans. Och sen så har hon lite rosa längst ner där. Och så står det Costa Boda på dem. Och det här är också som sagt hon, Sara, som har gjort de här. Ja, här står det, fast utan skrivstil. Sara Woodrow, som jag sa. Designing Sweden. Så det är alltså en tjej som har designat den här glasen. Och jag tycker att hon är skitduktig. Och jag älskar verkligen den här designen. Så nu har jag 4 stycken typ finglas som jag ska ta med mig när jag flyttar hemifrån sen. Så där hörni, det var helt enkelt alla mina julklappar. Jag vill verkligen tacka så mycket för alla julklappar. Jag är jättetacksam och jag är jätteglad för allting som jag fick. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Så får vi helt enkelt ses i nästa. Hejdå!